Välkommen till mitt hem. Vad roligt att ha dig här. Fantastiskt kul att komma hit och tack för att jag fick komma. Valbona, vem är du? Jag är entreprenör och driver företaget FEN AB i Borlänge. Vi jobbar med kompetensförsörjningsfrågor och mångfald på arbetsplats. Varför just mångfald? Oj, det finns så många bra argument att jobba med mångfald. Jag kan nämna två av dem. Ja. Det är ju kompetensförsörjningen och affärsnyttan. Mm. När det gäller kompetensförsörjningen så har vi i Dalarna stora utmaningar hos företagen att kunna hitta rätt arbetskraft. Tittar man ur ett demografiskt perspektiv, generationsväxlingen och pensionsavgångarna, så har vi fler som går ut i pension än fler som går, utflödet ser ju större ut än inflödet. Ja, just det. Vi har en äldre befolkning. Precis, exakt. Och då är det, vi tappar kompetens. Dels tappar man kompetensen hos företagen och dels har vi svårt att hitta de som ersätter de som går i pension. Och då måste man vara lite mer kreativ som alltså som företag, att kunna hitta bland nya målgrupper, de här talangerna som vi alla behöver och för att kunna få sitt företag att växa. Talangerna ska stanna i Dalarna. Ja. Exakt, kompetensen ska stanna i Dalarna. Och här pratar vi mycket om utrikesfödda. Vi har ju oerhört mycket kompetens som inte vi är så bra på att ta vara på. Nej, jag upplevde det också. För mig är ju mångfald då egentligen olikheter då. Mm. Och det är liksom, finns någon slags rädsla, en oförmåga hos företag då, tycker jag, upplever jag då. Att våga kunna ta vara på kompetensen och till slut tjäna pengar på den. Varför är det så? Ja, har man aldrig jobbat med frågan så finns det såklart lite skeptisk till kommer jag ta hem mina investeringar? Att rekrytera en person tar tid. Det tar resurser och det tar tid. Alltså både pengar och tid. Och är man osäker kring att ta in en person med utländsk bakgrund eller från en annan målgrupp, så skapas det någon slags otrygghet. Och den här otryggheten och osäkerheten gör att man inte, att man väljer bort det. Att man tar det säkra före det osäkra. Så ska man jobba det på riktigt. Och då måste man jobba strukturerad. Från ägare, styrelse, ledning och ända ner på golvet. Att man bara tar in en person med utländsk bakgrund, det betyder inte att du är bra på mångfald. Och därför är det egentligen väldigt bra att vi tillsammans kommer att göra det vi kallar för MÅDS-projektet. Det vill säga hjälpa företag då att hitta kompetenta utlandsfödda kvinnor. Det är ju det som är den största utmaningen. Företagen, min erfarenhet är ju att företagen vill jobba med mångfald, men de vet inte hur. Och vårt projekt är ju en väg in, alltså en möjlighet för företagen att kunna få dels kunskap kring frågan, få verktyg, men även en kompetens. Jätteroligt projekt. Det är fantastiskt. Då ska vi köra vid Valbona. Tack för att jag fick komma hit. Det var fantastiskt givande, kul och trevligt. Tack att ni kom. Jätteroligt att ha er här.